André Silva kan lämna Milan redan efter en säsong, nu kopplas anfallaren ihop med Valencia. Det har tidigare ryktats om att klubbar som Sevilla, Monaco, Arsenal och Swansea City visar intresse för den portugisiska landslagsanfallaren. Nu rapporterar spanska Super Deporte att även Valencia är ute efter André Silva, som inte får regelbunden speltid i Milan. 22-åringen lämnade Porto i somras för 38 miljoner euro. Anfallaren har dock haft svårt att övertyga i Milan. Milan sägs nu vilja få tillbaka så mycket som möjligt av pengarna man investerade i Silva. Artikeln presenteras av klicka här för att få din exklusiva bonus. fotbolltransfers.com info snabel-a fotbolltransfers.com.